sista orden då, så noterar jag att det är minuten kvar innan det är dags att avverka lopp 9 i Kalmar. Topp 7-loppet där idag ligger 4,7 miljoner drygt och väntar en ensam vinnare om man skulle pricka in de 7 första hästarna i rätt ordningsföljd. Ja, spännande. Vi väntar in lopp 9. Och cirka 100 meter kvar till start. De är i väg invändigt ett Sir Henry P. Hill. Här kommer tre Fortune med Rass. De är på väg att ta sig förbi här. Fortune med Rass leder för ett Sir Henry P. Hill som är fast bakom. Sedan har vi andra spår 5 Doktor Doxy Sense. Där är sedan 2 Kennedy på väg ur svängen, så leder 3 Fortune Meras före 1 Sir Henry P. Hill. Han ska lugnt här upp till första 500 meterna utav loppet med Fortune Meras i ledningen, kommer till halvvarvet och gör det på 1.11,5. Nu har vi den i andra spår som 2. 8 Felix VM när vi har 2 varv kvar till mål. 3 ytter för Niostar och Leonardo. Invändigt 2 Kennedy följd av 12 Kung Edvard. Mycket lugn fartar fram i täten just nu. Och 3 Fortune Meras. Ja, det är bara utvändigt 10 Mr. Perfection. Den finns där invändigt som 12 Kung Edvard följd av nummer 4 Panamera. Sedan är det 7 Ero Boko som är sista på innen, samtidigt som Fortune Meras är på väg upp till kilometerna och gjort det på 1.15,7. Det är Fortune Meras leder. Med Dr. Doxy Sense på utsidan, ett Sir Henry P. Hill fast i rygg på ledaren. Där invändigt 2 Kennedy. Sedan är det 8 Felix VM, 9 Star och Leonardo som är i tredje par utvändigt. Felix VM i andra spår som 2. Samtidigt som de strax har 1250 kvar till mållinjen här. Strax ska vi ut på slutrundan med Fortune Meras som har fått bestämma där fram i ledning med Dr. Doxy Sense på utsidan. Nu kommer första attacken. Det är 6 och Goleng som är på gång först i tredje. Stöter ut 9 Staro Leonardo. 9 Staro Leonardo först i tredje spår här. Vi ska ut på den sista botten, men det är 3 Fortune Meras som leder. 3 Fortune Meras. Dr. Doxy Sense på utsidan i rygg på ledaren. Där finns ett Sir Henry P. Hill. På gång i spåren 9 Staro Leonardo. Ska upp här till 2000 meters passeringen. Jag avverkar vi på kilometertiden 15,5. 3 Fortune Meras, 9 Star och Leonardo jobbar sig då fram här utvändigt. Ledande 3 Fortune Meras när vi är i slutsvängen. Luckan är bakom väntan nummer 1 Sir Henry P. Hill på. Invändigt också 2 Kennedy. På väg in på upploppet så är det invändigt Fortune Meras, Star och Leonardo, ett Sir Henry P. Hill är på väg att få fritt längre ner, men då sticker 3 Fortune Meras undan. 3 Fortune Meras leder. 3 Fortune Meras, 9 Star och Leonardo, fast bakom ledaren 2 Kennedy, 3 Fortune Meras, så kommer luckan för nummer 2 Kennedy också, sista biten. Då kommer då här den sista biten längre ut också, nummer 1 och det är 3 invändigt.
återigen Johan Untersteiner, Fortune Mirage som leder. Och det var mycket snack om körningar hit och dit. Det här blev ett riktigt blufflopp efter ett mellanvarv i beskedligt tempo, Eskil. Ja, så blev det. Det var en snabb öppning hela vårt kanal första 500. Och sen så missade konkurrenten att gå fram utvändigt. Och det låter sen så att tillsammans kanske inte skulle släppa ner. Och hans häst är ju bäst utan rygg. Så det blir ju loppet låst. Och Fortune Mirage vinner knappt. Det är säkert för de två Kennedy som avslutade jättebra. Och nummer ett, Sir Henry Pihl. En skräll som fyra mål, nummer 12, Kung Edvard. Ja, och det lär det göra att toppsevenvärdet går upp rejält. Dina reflektioner av loppet, Stefan? Nej, det var, jag blev lite överraskad, men det var många, det skulle jag kanske inte ha blivit att han luggade ettan på ledningen. Det avgjorde så mycket där att Johan fick som snurr på Fortune Mirage från start. Sen var han ju fin och det var nog bra också för Fortune Mirage och Johan Untersteiner att Mattias Andersson var ganska lugn med fem. Doxo Sens utvändigt där. Jag var rädd för att det skulle bli ett överdrivet tempo, men det blev så inte och då kunde han vinna. Sen passar vi Kennedy nummer två till nästa gång. Den, han ser ut att han vinner lopp snart. Ja, plötsligt har han där löste sig också positivt för honom. Som sagt har ett lopp att er om Sir Henry Pihl. Han blev ju fast där. Var det godkänd avslutning tycker du, Stefan? Ja, det, ja, men det tycker jag absolut alltså. Va? Han hade varit mer gynnad av ett lite tuffare tempo. Men, och sen, det som var snyggt med Sir Henry Pihl var att han klarade den där manövern. När Rickard såg att han fick en ducka, tog ut den ganska rejält åt så att säga fel håll i och med att han springer och drar lite höger. Va? Så att den, han har verkligen utvecklats Sir Henry Pihl. Den ska också passa nästa gång. Och snabbt slutade gjorde ju att det var ju faktiskt, det var så att ettan, tvåan, trean i mål, det var de som satt på innerspår varvet kvar som gjorde upp om det hela. Vi är i mål med topp 7-loppet. Vi ska räkna hem det om en liten stund. Vi kan se om vi kan, det kan vara spännande för några. Jag vet inte om Eskil har platserna där bakom. Jag har fyra i mål, Kung Edvard. Sen såg det väldigt tajt om platserna där bakom.